Hej allesammans och hjärtligt välkommen till webbinar i kväll. Jag heter Jonna Ellingsgård och är lärare i Ungdomsbanken och i Bank Nordic. Jag hoppas att du har sett dig ordentligt väl att dra och finna en god dräck av mun och gott att vi och är klara att få sin dravida. Nu att det skulle undra ett nytt och spännande tojarskai så vet vi att det är negv som man lägger som ska förräggas på och vara och finna det av. Och så var det att han har ett webbinar att det är bättre utklädd till att möta dem avbjörn som är för framman. Ja, och jag kommer ha en framlöva om de tingene som det ska huske om, tar jag tid skulle utomlands att läsa. Ja. Och hemmasyn Jokkon, här har vi ett helt univers av henton upplysningar till ung och utesättare. Och här finner det en flyttevedlinjerna som ska in i kväll är grund av. Och flyttevedlinjerna har det en finchöd och en sms på i kväll. Och här finner det ett beinlöst lunch. Och innan flyttevedlinjerna är så en beinlöst lunch. Det vi gör till alla de här hemmasynar som vi kommer att ta oss om i kväll. Och om det inte att fyller vi en tält då så är lunch banknordic.fo och skrattriga till DK. Och vi vet väl att det är så det är marska för att man klarar att minnas till att man har en sån framlöv som ikväll. Så vi har valt bara att ta det viktigaste tingen vi. Och flyttvillage innehåller annars allt möjligt annat som vi inte kommer att ta som ikväll. Som transport och fagfällor, men det har kommit så läsa närmare om inne här. Tar man flyter ner så är det också att man nu bruk för att ha sina flytgåsservicer till Danmarkar. Och i Bank Nordic så har vi det samstarv vi posta här som också Nordic Solo-kontar får en serpris för flytgås. Och det enda som man ska göra det är att man ska sätta sig i samband med kundarrådgivaren och så hjälper vi att köra som man säger upplysningarna och göra och få allt upp att köra. Och Nordic Solo det är firmaskipan Jokkon i Bank Nordic till ung mellan 18 och 28 år. Och i firmaskipan så får man imsa firmonner så som att man får en fastan personlig rådgivare som man eisen gör själv om man får nyra läsa. Och så har vi OJBs Visa-kort och Mastercard eisen vi egnos nye. OJBs nätbanka. Och så kan man eisen hvis det törver av till depositum eller ankrar ovanter utdragsler stående en OJBs kredit till ett läsarland upp till 100 000 kronor. Och som det sista så har vi eisen i avslotter till tryggingar från Trygt och så har vi eisen i en samstartsfälla nere i Danmark. Ja. Det första som man ska huxa om när man kommer ner det är att man ska melda till flytting i kommunen här som man flyttar till. Och det som man ska göra det är att man möter upp personliga och kommunen och tar det nej att man har pass vi, man har självpräck för sin förskapetale och hvis man har bötten så har man navna eller dopsbrev att ta om vi eisne in till kommunerna. Och man må inte boja allt för långt om man gör dessa flyttingarna. Att hvis man bojar längre än 5 dagar att färra in av kommunerna så kan man få en båt. Så det är om att vara också kvickare. Och samtidigt som man ordnar flyttingarna så väljer man sig eisen en fastan lackna. Och då får man så eisen utflytta det goda sundhetskort. Och det korset är faktiskt rätt områdande i havet. Det ofta blir det brukt som samläggarpräck. Tog jag till innehåll till bäge CPR-nummer, navnet och bostaden som det tar i lötene. CPR-nummeret är det som vi som samsvarar vi och våra förskap P-tal. Och därför är man självverkande tar man väldar till flytting i en kommun nere. Och för att vara skrasätter i CPR så ska man kunna visa att en dansk bostad. Och så ska man eisen vara bosittande längre än 3 månader i Danmark.
Om det är så att man inte har en dansk bostad så ber det till att lycka alla få CPR-nummer via skrasätta sig en CO-bostad. En CO-bostad är en bostad här som tutt navn inte är av horene eller postkassan, men navnet är vi kommande som du bor till, som du så kan skrasätta och i tagen som heter hos. Tar du melda flyttning till. Vi tar just en avvägning till akkurat hur du gör allt det här inne i flyttvägningen i tjock. De flesta av dere känner helt sikkert til NemID. NemID är han liksom inridande som vi brukar till den första nätbanken nu. Och till samstånds eisnet han inridande som man brukar till alla danska tjänster. Och det kommer att vara, som man säger, en fylsvänj att det faktiskt gör alla dere att in i det. Där du ska logga in och alla möbler, som man säger, tjänster och portaler. Och hvis det långt att ha NemID så är det två möjligheter. Den första möjligheten är att de kan knyta till danska till förska CPR-nummer till danska, nu klodrar jag sen där, men till förska NemID till danska CPR-nummer. Och det som tar händer till det att de kan färda in på nemid.no jag får det skraset. Eller att du kan upplysa NemID-numret för borgarservice. Och så knyta till det som NemID och CPR-nummer samman. Den sättande möjligheten som de kan välja det är att tid bolaget att de kan ha ett danskt NemID. Det kan de göra på nemid.no. Eller tid få det kunna ett NemID att det kommer in av borgarservice nere. Ett NemID tänker tror jag att det är att sända av i posten. Men hvis du möter upp av borgarservice så får det ett NemID av stenen. Och ta det ordentligt lätt till att kunna banka att knyta nätbanken till det danska NemID. Det skulle bara se och från och så må vi där sen känna det danska CPR-nummer för att kunna knyta till på samman. Och om du inte har NemID som nu är så kan du alltid bara vända dig till pengastan och få det stående eller det bor egentligen komma ner så det är bara nöjt att danska banläs till både danska tjänster och till nätbanken för. Alla poster från de allmänna nere i Danmark det kommer in av e-box. E-box är det som svarar till Moinbox i förrjun. Och man kan få e-box vid att melda sig till eller att skrasätta sig i e-box.dk. Och där inrättar man ägstning vid NemID och så fyller man väl lägen här efter. Så här får de bo från Ödlandam allmänna tjänsten. Det som ofta ligger allra främst till honom tar man flyter ner till Danmarkar. Och som Sean det är otroligt viktigt tror att det är om att få alla ändarna röka samman. Det är att få SO upp att köra. Det är ju den intökan som man över först och främst jögn och lästrarna. Man kan söka om att få SO in i so.dk. Och det som är värst att huxa om det är att man betalar skatt av SO. Och här har man ett hövskort som är till högst intökna och ett bikort som är till RR-intöker. Hvis nu man är lästrars där vid synnerna. Som sagt så kommer SO vanligt in och hövskortet. Men hvis man har lästrars där som är gävrande hackrig intök än SO ger så kan det vara nöjt att bojda om. Och det gör man via man får in skatt.dk och så rättar man förskottsuppgörarna så att det luggar som blir rätt. Och man ska ha en dansk bostad där man melder till SO men om man inte har det långt nu så är det lugga omövligt. Man är inte stora för det att få SO. Och det är så att flyt välange och här ligger en välang till hur de får det från danska bostad eller till få den SO utan att det har danska bostad än. Och för att få SO in av sina konto så är det området att man har stående sina verande konto som nemkonto. Och för att stående nemkonto så ser man bara sin pengaston fra och så tillmeldar vi kontona till tyckon som det här var nu
till nämnkonto. Så det säger man nöjst inte ha en danska konto för att man färsar så man kan gott varva såna förskottskonto. Och det ena som vi nöjast att veta ta till CPR-numret. Och då är det ofta vi bygger om det goda sannhetskorset som är samlade av för att det där finns ett dansk CPR-nummer. Och nu vi tar så om intök så är det en område att man känner där 4 månader som man kan få via man är förskoleläsande. Och en av dem är en särskild skattefradragren till förskoleläsande som heter förjafradragren. Förjafradragren han är bort ut var parter. Det är förjafradragren själv som är 64 500 kronor om året. Och så är det Rydsfällskapsfradragren som kommer att dra och han är så 60 000 kronor. Och för att få förjafradrag så ska man ha varit bosatt i förjon och man får ner att läsa. Och man ska bygga i Danmarks fyrbils och i Lestrarörendon. Och så ska man inte ha en förläggagivande utbyggning framåt. Det vill säga en bachelor eller en master utbyggning. Och så ska man heller inte bo för länge. Man ska inte ha varit i Danmark längre än 6 månader. Och man söker eller läser när man börjar. Så. Och eisne så får det en ferastol från Stotna. Och ferastolen han svärar till cirka en affär årligen. Och han kan man söka om hvis man har särskilt tillknutet till förjar. Det vill säga man har bo länge i förjon. Och så ska man vara fulltida läsande och en är godkänd är fulltida utbyggning. Och man ska vara visken. Och för jag söka om ferastolning från Stotna så är det att man får en hemmasynning från Stotna. Man utfyller omsöknarbleie här. Och till det som börjar nu tid skulle söka senaste läge 3 juni i nästa år. Och de som börjar av året kommande år skulle söka senaste läge 1. december i nästa år. Något som är öliga område att ta stöd till där man flyttar ner till är tryggingar. Tog att några tryggingar är knuttar att bostaden som du bor i nu. Och för tryggingarfällor har inte möjlighet att trygga en dansk bostad. Det är då inte galdande för alla tryggingar, till dömes vanluktryggingen är tryggt. Och är galdande hållast och först ner att läsa, som man säger, läsa och att du ska och vantar att komma efter. Så här kan man gott varva idag och här får Nordic Solkunder en gående avslutning på det. Men det som är vanliga tryggar där man får ner att läsa till man tryggar inbyggd sig. Och så kan det vara nödvändigt att trygga cykla eller så är Ems fagfälla äsne man ser tryggingar som är knutare att ganska till särskilt uppbyggningen som man får runt i. Men det är alla områden att också med det tror jag att om det då skulle hända sig att tältan som man har skulle tänka för en skia och man ständer här och nöjst att ersätta sig tältarna så det är rävligt gott hvis man har en trygging som möjligt kan täcka skian eller när man ska låta köpa en annan. Så vi talar alltid att det är bättre att vara fyrvärn än ett snärd att det är tryggingar. Ja. Att ända så att jag bara visa av häntläggan vi att ha kort vi som man säger till vi hände. Och här kunde det välja att ha Charles knutet Apple som Apple Pay eller att du kan välja Google Pay eller några era tjänster. Och hemma så jag kan här ha det här är en belägg till hur det kan göra för att jag ska sätta Apple Pay. Och hvis det var snökron så ringde det bara och så kommer vi där sin hjälpa till kom. Vi tog. Och här har jag så vill man ha allt vi att det var 2 kort. Då jag skulle inte säga att Anna blev borstör eller stjålet så har man alltid ett annat att ta till så man inte ständer nej. Ja, min framlöva hon är nu kommit att ända.
Og jeg våner at det har finnet et innlitt i hvordan de kunne fyrregge til og ble, som man sier, mer klar til å flytte ned og møte dem avbjørnene som for fremme. Og som sagt, vi vet at det ringt av minnes til alt som jeg har vært i jøkken kveld, og her flere ting at rett. Men jeg vil bare vise en affær til flytevedlengene som vi har hjemmesønnen til oss. Og flytevedlengene, hun kan takas ned, eller hun kan lese seg hjemmesønne, men hun kan takas ned som PDF, og så det nesten få som faller der i delten av jøkken hvis det skulle være. Og i SMS-bånen som tid var finnet i kveld, her har de beinleis akkurat til flytevedlengene, og de kunne legge til SMS-bånen og som man sier, høyskjermen til dere, så de alltid har akkurat til flytevedlengene, men de er i gang via flyt. Ja. Og vi har trekt lot i middelen der hettene vinnerne til dere av en flytepakke fra Posta, og så tvær man svartferdselen fra Atlantic Airways. Og tar hettene vinnerne til få på at han har webinar i kveld beinleis. Så nu kommer Siri, som forskvinna for først jurastuderende. Jeg greier fra hvordan det er henne i flytta nye, og hvordan Louis som utsett er. Og så at han har det, så får vi da høre poddfinn poddspillene nøkle. Kjør så vel, Siri. Takk for det. Ja, altså, jeg heter Siri, og jeg leser jura av Københavns Universitetet. Jeg flott nye for 4 år siden, og jeg blir jo på 5. året nå, av KU. Jeg ble spurt om i kveld jeg snakker om hva for avbjøringer jeg opplevde da jeg flott nye. Hvis vi tenker CBR-nummer og nemmer det først, det er nok det som jeg hadde mest snakket om det som flyttet nye. Det aller første det var at jeg skulle finne noen eller ta, i hvert fall, nu snakker jeg om en CO-bostad til megasmart. Det visste jeg så ikke jeg ta. Men jeg fann onkran. Jeg fann det av at man kunne ikke køre sitt navn av onkran som bor i Øresundsklegene. Så jeg måtte finne onkran som har en øybo eller et hus, onkelstande, i København, som jeg kunne få CBR-nummer. Så jeg var så heldig at jeg har en vinkone som har en goppa, som har et hus, som jeg kunne bygge på, men det var noe som jeg kunne køre mine adresser av. Det var så ut i Rødorvet, så jeg måtte få ut her. Men jeg minns, det var, jeg skulle bare inn i borgerservice, og fylte noen ting ut, og snakket vi 6 behandlerne her på et. Og så gikk det noen der, så har jeg en det, og så CBR-nummer. Og jeg fant til at man kan ikke utan et CBR-nummer eller annet det. Altså hvis du skal ha, jeg skulle stå nummer, telefonhalt, da skulle jeg ha nemlig det, jeg skulle ha SO, så skulle jeg ha nemlig det, så blir det nummer. Så det er ganske sinne viktig å få at jeg er på plass først. Og da jeg har finnet ikke til, jeg har nemlig det i forrige året, og så minnes jeg at jeg sendte en mail til Bank Nordic, veldig godt. Jeg sendte en mail om mitt CBR-nummer, og om det kom gjøre det om. Og det var små enn nekker minutter, så har jeg Bank Nordic ordnet det. Så det var litt dødt. Ja, altså, da man flyter nye, det er jo alt. Man får jo vekk hvor man er fra, og man får nytt land og nytt folk, og det er ikke alltid alle vindfølelse nye og har flott nye. Så det var ganske syntesøys der. Det er kjørt at man føler seg ensam at land, hvis man ikke har det tatteste vindfølelse tjasere. Men jeg held at man først kommer i gang, og man kommer til et introforløp i åren skolen begynner, da fann jeg at jeg får til det, og jeg vil anbefale ødelen til å fære til det. Tog at så har du chansla å møte dem, du er noen klassekamerater om åren du begynner skolen. Og jeg held det først at du kommer i gang, og du møter øren folkene, og så er det ikke problem. Så finner du det at det er virkelig kjøring til legal, og man kan godt koke pasta og gjøre alt for at du skal noen kjølver. Det er ikke problem. Og er man i det, altså tog en gang går øye kjørt, og man møter reelle noen folk, nekv noen folk. Og knappt jeg største bare inn i rutinen, så det er bare ikke også så gjerne, jeg går bare leie betydd å gjøre det. Her som jeg er i skolen, her snakker de øye nekv om
att få sig lästrarstarv på en väg och att skunda sig ut och i arbetslivet och att här måste man och det är så kris så förstår inte arbeta att du är i skola. Men jag följde inte ordentligt att jag var ordentligt klar till det. Tror jag att jag följde som föreningar måste ju lycka komma nu i allt systemet för att komma känna allt vi metrarna och vem man ska och snacka dankst alla tonar och man är väldigt tröttur ta i fistne. Så jag valde inte att hugga om det. Och jag är väldigt glad för det att jag gjorde det. Att jag lycka slappa sig av och bara tog studie först och främst. Och jag fick mig lästrarstarv ta jag var liv i bacheloren. Ikke for en ta arbeid jeg husker om det. Det tar folk til å lykke som nå er vi nere i 3 år, og nå er jeg Leo, vi er i bachelor, nå skal jeg ha kandidaten, nå kan jeg få arbeid. Og det er lykke til at vi læstrarstarv noen at du kanskje lykke skal inn årene, altså det sier til at hvis du finner det første læstrarstarv, så er det ikke problem å få det neste, og det er faktisk også det som jeg opplevde. Jeg har vært arbeidet i denne måneder, og jeg er i 4 dager. Og så følte jeg at hvis jeg skulle gjøre noe annet som måtte være nå, jeg har ikke rene gretter jeg leser nå. Så sa jeg et jobboppslag som jeg så før til, og her så har jeg skrevet om mine røntenier, og de ringte så etter meg dagen etter, og her til jeg med annet nevnte at det var veldig godt at jeg har haft et annet. Så på den måten var den ikke nemmere enn i begynnelsen. Til mitt første leserstarv, da sendte jeg alltid sendte en tutsjonsøkning ut til Loksjåret og var til omkring jobbsamtale og har ikke fikk det. Men det er også noe, det er finnes å slå. Man skal bare blå i. Så fikk man det, og så tar man kommet om, så var det ikke problem alle gang. Og et annet som jeg vilja att onkel skriva med sin det tydligt årene för att läsa att det är allt om karaktärer och att du ska prestera alla tog det ska du slett inte alltså nu kan jag så att göra så att någon här är folk som inte ja inte jag vet inte hur man ska bruka man vill gärna så att face för att alla tog in är till alla så blir inte till men det passar slett i behöver inte. Og I halte som føringer, vi er ikke mer atre halte enn danskerne er og varsågod, det skal nok enka. Og ja, det er bare stille råd. Jeg kjenner jo ungan som ikke starver vi finner inn. Så det ja, hør bare. Og ja, annars så hvis du til dem skal lese jorda nå, så har vi en bok som heter Fjol til føringene som leser jorda i Danmark. Og hvis de tar noen spørninger til det, så må du gjerne skrive til dere på Facebook eller Instagram. Og også hvis de tar noen spørninger til min eller til henne som er Arjen, så kan du bare skrive til Bank Nordic at han har. Stora tack för det, Siri. Nu att ända så vill jag bara tacka dig Knödlund som har varit och lustat efter åkken i kväll online. Jag hoppas virkelig att idag finns åkker på sjur som du kan bruka. Nu tar det flytta ner. Och nu är det bara att tacka för kväll. Och så vill jag gärna göra vad som säger paddlen vidare till Poddlen Poddl. Tack för det. God kvalitet. Vi är Poddlen Poddl. Og vi får spela Trudja Sanji Virdigon. Og han aller første, han kommer her, og han eiter til aller beste. Det aller bästa ta du är förälska. Det ska du vita och stegen för att kita. I ta du att jag ser. I ta dig frior. Det ska du vita och stegen för att kita. Det aller bästa
ta I hørte teska Da skal du vita Hvis det en fyrir gita Eiste ta tu ikke sier Eiste ta frier Da skal du vita Hvis det en fyrir gita Italien frøknenar av rytjenom I røytje en ta du ikke ser I stand igjen og hitje tjøknen til dvindea Kjalt om du lengs så gjerne hever kors med Da skal du vita Hvis det en fri gita Det aller bästa ta per deska La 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 Takk for det. Det är bruk för det kunna ödlon. Eller det flesta hade kunnat ödlon för den. Är så? Jo, för hon tar inte. Ödlon. Ta vi lås när tog ta det var exit förr det minns så boys som kom ut. Och det var liksom trend att mantra man säger jag kommer inte handla för hur ska jag komma handla för här är så onsant här är plus för ödlon här är inte tolerans så det är allt för stocka. Stämmer för att man spekla börjar att då som vad ska att vi ska bröda näka så måste först komma hem och så bröda det. Det är inte bröda näka för det. Ja, det passar. Du förstår hemma? Jag var hem gör det klart rätt till sunsen till tekon så kom till hem. 2 år sedan. Nej. Ja, det passar. Det som vi resten har gått som eller nu spelar vi då ser för inga bara men det här var att vi måste ånga det samband vi för vi var hemma alltså då var det hemma. Kvarja ferie alltså hästferie sommarferie jolaferie vikskifte så skulle det vara till. Så nu är det höve till det. Nu är det billigare för att starta framåt. Ja. Att det var Ryan från här. Ja, det är öliga går där. Ja, det är oha, det ser man läck vi lönar snart. Ja, det menar vi visst att det passar. Vi för ända vi en Sanchez som heter Gottdaman. I have inte mer om man skansan Sett mig till att det sign och bonche Tidset han kvita påsan vi mer Nu skall min tavern njótast Och njóti han vid